tack för utmaningen. Jag tar antal utmaningen här och skickar vidare passningen. Jag utmanar Linus Claesson, en legend i svensk hockey, och Niklas Wikegård som jag inte sett på länge. Sen utmanar jag faktiskt Sveriges hetaste sportchef, kanske världens hetaste, Daniel Andersson i MFF. Nu kör vi, grabbar. Japp! Den var bra.